Det här är TV4-nyheterna lördag. Mycket snabbare vaccinering, enda chansen klara aggressiva smittan. Efter USAs drönarattack, mer terror att vänta mot flygplatsen i Kabul. Hon orkar inte fortsätta som barnmorska, pressad personal på landets BB. Resultatet av en studie om deltavarianten av covid-19 ställer nu behovet av snabba vaccinationer på sin spets. Andelen smittade som hamnar på sjukhus dubbleras av delta, visar det sig. Det är våra unga som ännu inte är vaccinerade. Och nu när skolorna egentligen skulle öppnas tvingas flera fortsätta med distansundervisning för att undvika smittspridning. Stockholms universitet idag. Öde. Men så här skulle det inte se ut så länge till. Universitet, högskolor och gymnasier skulle enligt plan under hösten fyllas av studenter. Men nu börjar flera utbildningar ställa in det planerade öppnandet. Anledningen är smittspridningen av deltavarianten av corona. Och det är inte bara på utbildningsinstitutionerna som man är orolig. Det här viruset är nästan 50% mer smittsamt. Och sen viruset även leder till att man behöver sjukhusvård. Både farligare och mer smittsam. Och nu visar en ny brittisk studie av drygt 40 000 personer att det är dubbelt så stor risk att behöva sjukhusvård om man smittas av deltavarianten jämfört med den ursprungliga alfavarianten av coronaviruset. 75% av de som behövde söka sjukvård var inte vaccinerad och även 24% hade fått bara en dos. Ovaccinerade lever alltså farligt, samtidigt som vaccinationstakten i Sverige har avtagit. Skolorna öppnas, folk börjar gå tillbaka till sina jobb. Så det gäller faktiskt att ta båda doserna så fort du kan. Så håller vi det här spridningen, framförallt sjukvården, avlastad av sjukpatienter. En regelrätt kamp mot klockan, enligt Ali Mirazimi. Och det är de här grupperna som måste öka takten. Bland 15-17-åringar har 50%, alltså bara hälften, fått sin första dos. Och fullvaccinerade är bara 3,9%. När det gäller 18-29-åringar, de som pekas ut som smittdrivande, är det fortfarande bara 65% som tagit sin första dos. Endast 23% är färdigvaccinerade. Exakt, framförallt de 18 uppåt, det är där vi måste lägga lite grund på och se till att de går och vaccinera sig. I USA ökar antalet covid-patienter som hamnar på sjukhus. 6% fler patienter blev inlagda veckan som gick jämfört med veckan före, enligt nya siffror. Dödsfallen i covid-19 i USA har gått upp med 11%. Hittills är 51% av befolkningen fullvaccinerade där. Allt fler länder avslutar nu evakueringen av människor från Afghanistan. Framför allt av säkerhetsskäl. Närmare 200 människor miste livet i attentatet i förrgår. USA hämnade sig idag dådet med en drönarattack mot medlemmar av den IS-grupp som tros ha legat bakom. Och samtidigt räknar amerikanerna med flera terrordåd i Afghanistan. I can confirm as more information has come in that two high-profile ISIS targets were killed and one was wounded. And we know of zero civilian casualties. Det var i Nangarhar-provinsen vid gränsen mot Pakistan som amerikanerna slog till. De uppges ha använt sig av en militär drönare. Det är oklart varifrån den avfyrades. De som dödades uppges ha varit inblandade i planeringen av terrordåd. Den här lokala grenen av IS dödade uppemot 200 personer i förrgår, därav 13 amerikanska soldater. Det var fortfarande spänt vid flygplatsen idag. Talibaner avfyrade vapen i luften för att avskräcka människor från att närma sig. Elitsoldater har nu satts in för att förstärka säkerheten. De afghanska styrkor som var på plats vid attentatet misslyckades med att upptäcka självmordsbombaren som hade 10-11 kilo sprängande på sig. Mer än dubbelt så mycket som är brukligt. Men talibanerna har inte bara svårt att klara säkerheten i det land de nu tagit makten i. De ekonomiska problemen är också stora. Idag demonstrerade frustrerade Kabulbor som inte har kunnat ta ut pengar. Det
Evakueringen av utländska medborgare och afghaner fortsatt idag. USA har nu börjat flyga ut även militär utrustning. Senast på tisdag ska alla utländska styrkor ha lämnat flygplatsen i Kabul. Men mycket kan hända. Från amerikanskt håll räknar man med fler terrordåd innan dess. På TV4.se kan ni se mer om läget i Afghanistan. Rolf Porseryd resonerar om risken för att det faktiskt kan bli ett inbördeskrig i landet. Sverige nu igen. Det har varit en ovanligt svår sommar för personalen på många av landets förlossnings- och BB-avdelningar, visar en kartläggning som vi har gjort. I 18 av 21 regioner vittnar huvudskyddsombuden om att det varit mycket bekymmersamt. Många tror inte att det blir bättre höst. Skyddsombudet och barnmorskan Hanna Ödman har precis gått av sitt pass på BB i Lund. Här har avdelningen slagits ihop för att lösa bemanningen och trots detta har personalen fått ta extra pass och jobba övertid. Många gånger har det inte funnits tid till rast. Vi saknar personal. Vi har alldeles för mycket att göra. Vi hinner liksom inte med det vi ska. Man går till jobbet och vet att idag gäller det att släcka bränder och hoppas att det inte är jag som är drabbas när någonting händer. Vi vänder ut och in på oss själva för att ingenting ska hända. TV4-nyheternas kartläggning visar att personalen på förlossnings- och BB-vården i 18 av 21 regioner har haft det svårare i sommar jämfört med tidigare år. Det är Vårdförbundets huvudskyddsombud som svarat på frågan och flera vittnar om att läget varit värre än någonsin. Och många tror att det inte blir bättre i höst. Man värderar inte professionen tillräckligt mycket. Barnmorskor lämnar verksamheterna och det blir för få i tjänst, vilket gör att arbetsmiljön blir alldeles för tuff. Man kan inte hantera den om man känner att hur ska jag orka med att jobba i den här verksamheten till pension. De här problemen har funnits så många år, så vi behöver ett stort nationellt tag för att se över vad ska vi göra. I sommar har också flera arbetsplatser blivit anmälda till Arbetsmiljöverket, bland annat i Lund, Umeå och på Södersjukhuset i Stockholm. Även Sahlgrenska i Göteborg, där en barnmorska ibland fått ansvara för så mycket som 4 förlossningar samtidigt. Regionernas ansvar som arbetsgivare är viktigt att ta. För att hjälpa i detta så har ju regeringen sedan 2015 fört miljarder till kvinnors hälsa och till förlossningsvården. I början av juni så gav ju regeringen ett uppdrag till Socialstyrelsen att ta fram alla riktlinjer när det gäller förlossningsvården. Jag älskar mitt jobb här på BB, men jag känner att jag inte orkar längre. Det tar alldeles för mycket kraft och energi, så jag har faktiskt sagt upp mig. Det räcker nu. Uttrycker sig igen. Den nordiska filmfestivalen i New York har blivit ett sätt att visa upp nordisk film och samtidigt knyta kontakter mellan amerikanska och nordiska filmskapare. I år ser det på ytan nästan ut som vanligt, trots inreseförbud från Europa och andra covid-restriktioner. Platsen är det relativt nya fotografiska New York på Manhattan, ett systermuseum till fotografiska i Stockholm. I vårt 7:e år och vi jobbar på att visa nordiska filmer här för en internationell publik. Och sen så jobbar vi på att visa Norden som en backdrop för en internationell publik. Och sen även när jag får möjligheten att skicka mina internationella filmare till Norden så de får dit och utforska och träffa filmindustri där. Jag tror det är där den största skillnaden görs. Du, det är inte så många svenska skådespelare som har lyckats ta sig hit den här filmfestivalen, men du har gjort det. Ja, jag bor ju här. Jag hade tur så. Jag skådespelar i en film som heter Department of Detachment som är regisserad och skriven av Elina Salin, en svensk regissör och ny stjärna på filmhimlen. Fotografiska, that's a very Swedish word. How do you pronounce it in English? Fotografiska. Fotografiska is a meeting place for people to come and gather and enjoy not only the photography exhibitions and drinks and fine dining experience, but also to be together at eclectic programming such as film festivals, live music, talks, artist lectures. Yeah. Fotografiska öppnade här strax innan pandemin gjorde New York till en spökstad, men är nu öppet igen och sponsrar den nordiska filmfestivalen. Eftersom det fortfarande inte är tillåtet att resa från Europa till USA är det i år få nordiska besökare. Ja, det känns faktiskt ganska ovanligt med den här typen av mingel nu efter den här långa pandemin. Men det är som sagt ett krav att man är vaccinerad, annars kommer man inte in här.
Nya covid-restriktioner i New York gör att nästan ingen just här bär munskydd. Men vaccinationskortet, och jag hade inte med mig mitt. Jag fick lov att ringa till min man hemma så han fick skicka bild på det. Hem igen då, undrar man om man kan få lite sol igen snart. Ja, det ser faktiskt ganska bra eller bättre ut än vad vi trodde igår för landets södra och mellersta delar. Det har ju varit väldigt mycket regn, moln och blåst i söder lite höstlikt, men nu blir det en bättring. Tur man frågar ibland. Hela prognosen efter sporten som kommer närmast med Maud Bernhagen. Nu fler nyheter på tv4.se och via appen TV4 Play. Ha en fortsatt fin kväll.